långa natten. Kom och köp biljetten till Kraftomtåget. De gånger med blixt som en blixt genom natten. Kom och köp biljetten till långa natten. Kom och köp. Tjena, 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 tjena. Kom och köp. Ja, tjena, tjena. Vad ingår i paketet i år? Ja, det finns alla möjliga varianter med paketpriser och allt det vad vill du ha. Det enklaste, vad ingår det? Det enklaste, då får du bara hänga halva vanan. Ja, men det är bra. Jag har inte råd med så mycket mer, jag orkar inte längre heller. Okej, 1000 spänn. Ja. Okej, okay. Men tänk nu på att det är andra halvan du hänger. Jag ska ha en biljett, jag tar en biljett. Jag tar hela banan. Hela banan, 2000 spänn. 2000? 2000 spänn, hela banan. Jag hade bara 1800. 1800? Ja, vad fan. Okej, ja, men då får du hjälpa dig att läsa kortsikt från Alexander. Kom och köp! Här var det hängt biljetter till lugna natten. Riktat upp tåget. Jag skulle gärna vilja ha en biljett. Jaha, vad vill du ha för biljetter? Det finns många olika. Vill du ha exempelvis en platsbiljett? Jag kan ta plats nummer 3. Den blir... Vill du ha plats nummer 3? Ja, plats nummer 3. Den kostar 3000. Jaha, kan man få ett skrivet kvitto på det? Skrivet kvitto? Ja. Det är stark som natten. Ja, men min kassör kan det. Ja, men okej, okay, alltså, men då får det bli 4000. Ja, sätt upp det på par. Ja, då blir det 5000. Nej, förlåt. Kom och köp biljetter till Kraftomtåget. Nej, hej. Tjena, tjena. Ja, jag var med förra året. Vilken trevlig resa. Det bästa jag varit med om. Men det pratade jävla bra och fortgift. Jag var på med både Maxberg och lunginflammat. Men det var värt varenda krona. Men går du inte att köpa säsongsbiljetter? Ja, det finns ju då. Sådana biljetter, 10 bilar, jordgola och tåget. Ja, det låter jättebra. Men 25-arna glömde du, det ingår väl också? Nej, 25-arna, då ska vi ställa stugan. Ja, här var det äggbiljetten. Katt och tåget, de är snart slut. Ja, ja, ja. Rappa på. Ja, jag känner så. Ja, vi har det lyxigaste du har, det dyraste paketet. Det dyraste paketet, det kostar 10 000. Uff. Vad ingår då? Ja, då ingår ju först och främst ingår vi selfie med Krakow. Och sen då ingår det coaching. Utav den nästa hängaren som finns i hela världen. Nämligen Tommy Skugga Pattinson. Och sen uppfyllningsvis så blir det inte viss jägmästare i Oinde. Vänta på en natt eller en dag. Ja, kom på kö! Och sista blir natt, kall och tåget går. Jag tar en biljett, va? Vill du ha en? Vår sista löpare är helt kass. Vi måste ha en. Vad vill du ha för biljett då? Ja, vad har du erbjuda? Ja, jag har många olika sorts biljetter. Lyx och deluxe och 10 000. 20 000. 20 000? Ja, vad får jag för 20 000? Ja, du får ett lyx. Paket. Ingår löparen också? Löparen är 20 000. Nej, löparen kan det för mig. 20 000 euro. 20 000 euro? Ja. Okej. Tack. Nu blir det bra det.